Vi ska nu prata om varför folkhögskolan fungerar för deltagare med funktionsnedsättning. Vad är det som folkhögskolan gör som andra inte gör? Jag heter Anna-Karin Bylund och är biträdande generalsekreterare på Folkbildningsrådet. Och ni är alla varmt välkomna till vårt seminarium om allas rätt till bildning och utbildning. Och den här stunden ska vi lotsas av en moderator. Så vi är väldigt glada till att hälsa Nisha Besara välkommen. Tack så mycket. Nu krockade våra mikrofoner. Hör ni mig? Bra. Tack så mycket Anna-Karin. Tack Folkbildningsrådet för att jag igen får förtroendet att leda era samtal här i Almedalen. Nisha Besara heter jag som sagt. Och jag vill gärna ha en dialog med er i publiken. Så tänk hela tiden, den där frågan vill jag ställa. Och så räcker ni upp handen och ser till att ställa den. Så håll den inte inom er, utan vi vill ha en dialog och inte en monolog från scen. Och det här seminariet direkt sänds också på Facebook. Det kommer också läggas ut på YouTube lite senare. Och kommer då att vara textat. Så prata gärna i mikrofon då när ni ställer frågor. Nu ska vi prata om varför folkhögskolan funkar så bra för deltagare med funktionsnedsättning. Först ska vi få en liten dragning av en forskare, Martin Hugo. Du är universitetslektor i pedagogik vid Jönköping University. Och sen ska vi ha en liten panel som jag presenterar därefter. Men först alltså, välkommen Martin. Tack så mycket. Och kul att jag får komma hit till Almedalen och prata. Martin Hugo heter jag, verksam som lektor i pedagogik då på Jönköping University. Och jag har under de senaste 15 åren jobbat med olika forskningsprojekt som handlar om elever och studenter och deltagare som inte har lyckats så bra i skolsystemet, eller om man vänder på det, som skolsystemet inte har lyckats möta på rätt sätt. Först så jobbade jag med IV-programmet, individuella programmet, och därefter med IM-programmet som idag heter introduktionsprogrammen. Sen har jag jobbat ganska länge med forskningsprojekt om särskilda ungdomshem. Det är ungdomar som är tvångsomhändertagna. Men nu är jag inne på folkhögskolan, vilket är väldigt trevligt. Och då tittar vi på deltagare framförallt med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. Och vi tittar framförallt på hur de själva upplever och beskriver då mötet med folkhögskolan. Och de får också berätta tillbaka i tiden när de har haft det tidigare i skolsystemet. Jag kan börja med att säga att folkhögskolan är en väldigt bra miljö för de här personerna. De flesta beskriver att de blir väldigt bra bemötta och får en möjlighet att komma tillbaks. Så att de lärandemiljöerna som folkhögskolan lyckas skapa, de är ovanligt bra just för den här målgruppen. Folkhögskolan då, det är inte en liten grupp som har då funktionsnedsättning eller funktionsvariation eller vad man nu vill kalla det för. På allmänna linjer totalt i Sverige idag så är det 33% av alla deltagare som har någon form av funktionsnedsättning. Det kan ju vara neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, det kan vara psykiska funktionsnedsättningar, det kan vara fysiska och det kan vara en rad olika. Så det är den totala andelen då personer som har någon form av funktionsnedsättning. Ungefär var tredje person alltså på allmän linje. Tittar vi på de särskilda kurserna så är det också relativt många. Det är 13% av deltagarna då. Det vi ska diskutera sen då i den här paneldebatten som kommer efter min lilla dragning här, det är ju vad folkbildningen kan bidra med för den här studentgruppen eller deltagargruppen som det heter på folkhögskolan. Vad är det folkbildningen inte ska göra i mötet med de här personerna? Vilka är möjligheterna och vilka är utmaningarna? Det finns ju en del sådana också. Det jag pratar utifrån idag då, det är två rapporter, Villkor för utbildning, som är då en kartläggning av nuläget för barn, elever och vuxenstuderande med funktionsnedsättning, som är ganska färsk, kom förra året, 2007. Sen kommer jag prata lite utifrån folkhögskolans förstärkningsbidrag då, som är en extra stöd som man kan söka från staten just för att stärka anpassningar för deltagare med funktionsnedsättningar.
Sen håller vi på då, jag och Joel Hedegard, med ett forskningsprojekt där vi har varit ute och intervjuat deltagare som heter Skolidentiteter, möjligheter, hinder och vändpunkter. Och vi har i nuläget intervjuat 21 deltagare och vi har haft fokusgruppsamtal då med tre lärargrupper på tre olika folkhögskolor. Och jag kommer berätta lite om de resultaten. Det finns i nuläget ingen färdig rapport. Det skulle ha varit en färdig rapport från Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor, men de har haft lite turbulens och de har inte levererat någon sån än. Vi har levererat, men inte de. Men det kommer i höst. Villkor för utbildning då, från Socialpedagogiska skolmyndigheten. Där ställer man frågor om barn, elever och vuxenstuderande med funktionsnedsättning då har tillgång till en likvärdig utbildning. Tillgängliga lärmiljöer, trygga lärmiljöer, en god utbildningskvalitet. Och när man läser den rapporten så ser man att det finns inga tydliga resultat. Vi har på vissa områden så funkar det ganska bra. Det här är en rapport som handlar om alla utbildningsformer från förskola, grundskola, gymnasiet upp till vuxenutbildning. Och vad gäller folkhögskolan så är det bara ett par sidor som berör just folkhögskolan. Men där konstaterar man ju att folkhögskolan ser ut att ha lärandemiljöer som är väldigt goda för personer med funktionsnedsättning. Och det beror mycket på att folkhögskolan har lite friare former och man har möjlighet att arrangera på olika sätt. Och jag skulle säga att det är just den individanpassningen som man gör som är väldigt framgångsrik. Och då kan den se olika ut på olika folkhögskolor. Ibland har man speciella grupper, undervisningsgrupper. Ibland har man stödet i ordinarie klasser. Och ibland så har man speciella linjer eller kurser enbart för personer då med en specifik funktionsnedsättning. Sen konstaterar man då i den här rapporten att det saknas forskning om just det som vi håller på med nu. Att där man har frågat då personerna själva, hur upplever du din utbildningssituation? Vad är det som fungerar för dig? Vad är det som inte fungerar för dig? Hur har det fungerat tidigare i skolsystemet och så? Så vi tycks fylla en liten lucka här, i alla fall enligt den här rapporten då. Det finns ganska mycket utvärderingar gjorda inom folkhögskolan. Men en ren forskningsrapport som handlar om deltagarperspektiv angående personer med funktionsnedsättning finns faktiskt inte i nuläget. Så det ska vi fylla. Förstärkningsbidraget, det utgår ju från ett inkluderande specialpedagogiskt perspektiv då. Ett relationellt synsätt där man då i förhållande till funktionsnedsättningar, där dessa ses i relation till omgivningen. Problem uppstår först i mötet mellan personer med funktionsnedsättning och omgivningen. Och då kan olika åtgärder ses som sätt att förändra omgivningen med målet att det inte ska uppstå några problem. Och med det här perspektivet så ser man ju inte deltagaren som ett problem. Det är inte fel på individen. Och det är samma med det specialpedagogiska synsättet i grundskolan. Att man ser hur kan vi ändra i omgivningen för att det ska fungera för individen. Inte att man säger att det är fel på personen, nu ska vi ändra på personen. Utan man vänder på perspektivet. Och det är ganska viktigt att man har det perspektivet. Och här är folkhögskolan väldigt framgångsrika skulle jag säga. För att om man frågar deltagarna själv, som i våran studie, så är det framförallt det de säger. Att här frågar de ju hur jag själv vill ha min utbildning. Och det är många som inte har varit med om det förut. Förstärkningsbidraget då. Det är en del av folkhögskolans bidragssystem. Och det har funnits ganska länge. Det finns en ny form då sedan juli 2017. Och framförallt så använder man det här stödet till tätare lärarresurser så att det finns fler pedagoger tillgängliga per deltagare. Och det beror ju på att deltagare med funktionsnedsättning har ökat under de senaste åren. Administrativt så är det SPSM som administrerar det här. Och mest av de här förstärkningsbidragen det går till neuropsykiatriska funktionsnedsättningar som är en ganska stor andel av deltagarna med funktionsnedsättning på folkhögskolan. Och folkhögskolan då, som utbildningsform bygger på idén att lärandet utgår ifrån deltagarnas behov. Och det ser man verkligen att det gör när man pratar med de här 21 deltagarna som vi har pratat med. Så säger alla att här är utbildningen, den är ju anpassad för mig. Så man känner sig verkligen delaktig. Och
Där finns ett problem om man till exempel jämför med introduktionsprogrammen på gymnasiet. Där är det ganska många studenter som inte har en aning om vad som står i deras utbildningsplaner. Som de inte är involverade i sin egen utbildning. Men på folkhögskolan skulle jag vilja säga att när man frågar dem så vet de vad är det för kurser de ska gå och vilken takt de går och vilken ordning de går om olika kurserna och så. I en mycket högre utsträckning än på introduktionsprogrammen. Varför jag tar upp den jämförelsen är att relativt många av deltagarna här, de har ju misslyckanden bakom sig i skolsystemet som gör att de kommer från ett introduktionsprogram innan de börjar på folkhögskolan. En del av dem kommer också till det här motivationsåret som finns på folkhögskolan. Vad använder man förstärkningsbidraget till främst? Ja, det är kuratorsinsatser och ökad lärartäthet. Det är framförallt det man. Och då kan man ha mindre grupper eller man kan ha fler lärare i ordinarie undervisning så att säga. Folkhögskolan har ju det här som en policy att individen ska kunna påverka sin utbildning själv och vara delaktig i hela sin utbildning. Och det visar ju också våra intervjuer att så är fallet. Den sista punkten här, det är väl inte så originellt, så skulle nog de flesta lärare i hela utbildningssystemet säga att det är för mycket tid som läggs på dokumentation. I det här förstärkningsbidraget så måste man ju dokumentera precis allt vad man gör med individer och hur resurserna används. Och det är ganska tidskrävande. Det var väl en av de få negativa sakerna som fanns med i rapporten. Just att det går så mycket tid till dokumentationen. Nu kommer jag in lite kort här innan vi ska börja paneldebatten om lite resultat från våran studie. Och då handlar det om situationen för personer med högfungerande autism. Det är samma sak som Asperger fast man tog bort den definitionen 2012 så det heter högfungerande autism idag. Men det är samma sak som Asperger om det är någon som känner igen det begreppet istället. Tittar man på hela den gruppen så vet man lite mer. Jag sa tidigare att man vet inte riktigt hur barn och ungdomar har haft med funktionsnedsättning generellt för det är olika för olika grupper och det är olika delar av utbildningssystemet. Men vad gäller högfungerande autism så vet man lite mer. Och där kan man se tydligt att många har haft svårigheter med att klara skolgång. Det har varit brist på anpassningar och det har varit mycket kränkningar, mobbing och utanförskap. Och det är ganska specifikt för den här gruppen just att man har varit väldigt utsatt, socialt utsatt av andra klasskamrater och så. Så ganska många har hemska skolupplevelser med sig. Och det är också en sak som gör att man har misslyckats i större utsträckning i skolsystemet för att det är väldigt svårt att lära sig och ta betyg, ta till sig kunskap om man inte känner sig trygg. Det är en grundläggande förutsättning. Så att många av de här personerna har en hög kapacitet men man har inte haft en trygg lärandemiljö och därför så har man fallerat i utbildning helt enkelt. Sen är det väldigt ledsamt det här med arbetslivet. Av de vi har intervjuat så är det bara 3 eller 4 personer av 21 som har lyckats behålla ett arbete längre än 3 månader. De har väldigt svårt att ta sig ut på arbetsmarknaden och behöver mycket stöd. Vi kommer skriva mycket om det i vår rapport sen. Men det är ett nålsöga för den här gruppen att också få anpassningar och stöd så att man kan lyckas komma ut i arbetslivet och visa vad man kan och få ett stöd när man går ut i arbetslivet. Och det är den här effektiva arbetsmarknaden som vi har idag. Vi ska prestera och vi ska lyckas och vi ska vara snabba och vi ska göra det direkt. Och det klarar inte den här gruppen alltid utan man behöver någon slags omställningstid för att komma in i ett arbete och sen kan man faktiskt prestera riktigt bra. Preliminära resultat från våran studie då. Vi började med att titta på alla folkhögskolors hemsidor och då ser man väldigt många folkhögskolor i Sverige. De har stödfunktioner då via det här förstärkningsbidraget för deltagare med olika funktionsnedsättningar. Men sen är det också 34 folkhögskolor i Sverige som har hela kurser och linjer som är anpassade för personer med diagnostiserade med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. 34 stycken, då är det hela linjer eller kurser och då är det bara för den gruppen. Det vi har tittat på då, det är de som har enbart hela kurser och hela linjer. Det kan vara 1-åriga linjer, det kan vara 3-åriga linjer för deltagare med högfungerande autism. Så vi har besökt 3 av dessa folkhögskolor och vi har gjort 24 intervjuer och 3 fokusgruppsintervjuer med personalen. Några resultat, ja det här visste vi väl egentligen att det var så här innan men ganska många, 1/3 har inte lyckats klara grundskolan då så att de har blivit behöriga för gymnasiet. 2/3 har gjort det. Det innebär ju helt rent krasst att
Det är dubbelt så många ungefär i den här gruppen som inte klarar grundskolan än genomsnittet i Sverige. Det ligger på ungefär 15-16% idag. Lite beroende på hur man räknar. En tredjedel i den här gruppen har lyckats uppge att de har lyckats klara gymnasiet. Och de andra har inte klarat gymnasieskolan då. Hälften i den här gruppen som jag intervjuat har varit ganska utsatta socialt, mobbade i tidigare skolgång. Hemska upplevelser. De flesta av deltagarna har mycket bristande arbetslivserfarenhet. Alltså ska jag säga att för en del är det inte konstigt, för en del är ju bara 18 år. Men det är en del som är 25 år. Så de flesta är mellan 18 och 26 år av de som vi har intervjuat. Att klara av ett arbete eller gå på universitetet då, det framträder som ännu svårare än att klara av skolan. Och det beror, jag skulle säga att det beror på att anpassningarna är inte lika utvecklade på arbetsmarknaden eller på universitetet. Ingen av de här 21 som vi har intervjuat har det fungerat för på universitetet till exempel. Oavsett om de har hög eller låg kapacitet. Och det är inte jättemånga, men det är 6-7 stycken som har försökt att gå på universitetet. Men de har fått avbryta efter ett halvår eller 8 månader för att det funkar inte för dem. Framförallt är det för att man måste klara allting själv. Det finns inget stöd på universitetet. De har väldigt oklara framtidsbilder. De behöver visioner av vad de kan klara och vad de kan fylla för funktion. Många har inte så stora förhoppningar om att det ska gå bra för dem. De har låg självkänsla och så vidare, vilket är viktigt att man bygger upp det under tiden på folkhögskolan. Några resultat från intervjuerna. Deltagarna trivs och känner sig trygga på folkhögskolan, och det här är genomgående. Alla vi har intervjuat säger att de känner sig trygga. Och är det någonting som är grunden för lärande så är det att man upplever trygghet. Och det gör alla som vi har intervjuat, alla 21. De säger att här blir ingen kränkt. En annan viktig sak, det är punkt 2 här. Och det här, deltagarna upplever sig sedda, bekräftade och förstådda. Och det här är också en central sak som återkommer. Att uppleva sig förstådd. Och det är många som säger att det är ingen som har förstått mig innan. Men här på folkhögskolan så förstår de mig. Så man upplever sig förstådd i undervisningen på folkhögskolan. De upplever också att undervisningen är anpassad för dem. Och det viktigaste här som de uppger, det är struktur och förutsägbarhet. Och här är det extremt hög förutsägbarhet för många just i den här gruppen. Just de här som har högfungerande autism. Att man måste veta exakt vad kommer hända på den här lektionen. Vad kommer hända under dagen? Vilken mat ska vi äta? På onsdag ska vi byta lokal en viss tid. Då måste man förbereda dem för det flera dagar innan. Så att den här strukturen, den är väldigt viktig. Och den är folkhögskolan väldigt duktig på att bemöta. De vet precis vad som ska hända hela tiden. Och i vår rapport som kommer sen så har vi många väldigt tydliga och ganska roliga beskrivningar av detta. Med hur viktigt det är med förutsägbarheten. Och sen beskrivs folkhögskolan möta varje individ individuellt. Personlig utveckling, om man frågar vad är det viktigaste för dig under den här tiden på folkhögskolan, då är det många som pratar om det här med personlig utveckling. Att jag har utvecklats som person. Och mycket handlar också om den sista punkten här. Att i den här gruppen så är det nästan ingen som har bott ensam innan. Så att det är också någonting som är väldigt viktigt just för den här gruppen med högfungerande autism. Att man bor på folkhögskolan. Och de här 21 personerna vi har intervjuat så har det varit 16 stycken som har bott på internat. Och då är det ofta är det mamma som har skickat dit dem. De har aldrig bott utanför sin familjehem innan, föräldrahem. Och så är det första gången som de bor utanför föräldrahemmet. Och då är det en väldigt stor sak. Och det är lika viktigt för dem att träna på detta som själva utbildningen. Och det här är viktigt att komma ihåg, att det är olika delar av mötet med folkhögskolan som är viktigt. Och det innebär också att det tar tid för en del att komma igång. Det tar väldigt mycket energi. Att komma hemifrån och bo ensam. Det tar väldigt mycket på krafterna. Och det säger just lärarna och socialpedagogerna då, som har varit med i de här fokusgrupperna, att de beskriver just att det krävs en omställningstid för den här gruppen innan det är fart på studierna. Och det är inte konstigt om man känner till den här gruppen. Vi lever ju i en tid där vi håller på och mäter måluppfyllelse per tidsenhet hela tiden. Och det är inte vettigt instrument att mäta det i den här gruppen, för man måste få komma igång, chans att landa, och sen kan det bli fart på studierna. Och då kan det ta ett halvår ibland eller 8 månader och så. En del kommer igång direkt. Men personalen konstaterar just det, att mycket energi går åt i början med det sociala och att lära sig att bo själv.
Personalen beskriver också vikten av det här, mycket av det här som kommer från förstärkningsbidraget med kommunikativa och praktiska stödfunktioner. Många folk, alltså stöd, förstärkningsbidraget är mycket lärartäthet och det är mycket kuratorsinsatser. Men de flesta folkhögskolor har ju andra stödfunktioner också, framförallt socialpedagoger har vi sett i princip på varje folkhögskola vi har varit på. Och även studie- och yrkesvägledare. Och de är väldigt viktiga, de här stödfunktionerna. Och personal lyfter också upp det här med att den här strukturen är avgörande i undervisningen. Då är jag klar. Tack så mycket Martin och välkommen upp vår panel. Stefan Åkerberg, kanslichef på Funktionsrätt Sverige. Gunilla Svantorp, riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Fredrik Malmberg, generaldirektör för Specialpedagogiska skolmyndigheten. Och Thomas Nilsson, rektor för Gotlands folkhögskola. Välkomna! Ja, herr Jösses, vilken ände ska jag börja i? Det här var ju jätteintressant och så tydligt att det finns en liten del i samhället som liksom skiljer ut sig från övriga samhället. Deltagare med funktionsvariationer blir bra bemötta, de lyckas komma tillbaka. På folkhögskolorna så ser man inte deltagarnas funktionsvariation som ett problem, utan det är det omgivande samhället, och det är ju precis det här som borde genomsyra hela samhället om man jämför med skola och arbetsmarknad där det bara blir problem. Jag börjar med dig Thomas. För du företräder folkhögskola. Varför har folkhögskolan lyckats med det här som borde vara en självklarhet? Jag tror att det till viss del beror på att normalitet på folkhögskolan är inte att vara lika. Det är snarare mångfald och funktionsvariation och olikhet. Man behöver inte känna sig utpekad eller marginaliserad. Man är en del av en mycket varierad sammanhang. Det kan gälla lärare och rektorer också, men i huvudsak deltagare. Men är det här någonting som du skulle säga har kommit per automatik, eller är det någonting som Folkbildningsrådet till exempel har jobbat aktivt med, att folkbildningen generellt ska ha en medvetenhet om normer och så vidare? Ja, det är flera faktorer, men utbildningsformen folkhögskola är ju inte reglerad. Den är inte reglerad uppifrån, utan den formas utifrån de behov som finns, och då är det deltagarna i fokus. Och har man det deltagarfokuset så måste man också ha ett fokus på variation. Allt annat skulle inte fungera. Och det är det tror jag som gör att den här tillgängligheten uppstår. Och att deltagarna känner att ja, men här får jag plats. Här blir jag lyssnat till. Stefan, kan du berätta bara kort vad Funktionsrätt Sverige är för organisation? Jo, vi är en intresseorganisation för idag 41 olika medlemsorganisationer som täcker olika typer av funktionsnedsättningar. Och en stor del av de grupperna har ju mycket erfarenhet från folkhögskolor. Folkhögskolan är otroligt viktig för den gruppen. Håller du med om den här bilden som målas upp här? Om hur fantastisk folkhögskolan är? Ja, det gör jag faktiskt. Jag skulle vilja säga att vi fick alla svaren där. Ja. I stor utsträckning tycker jag. Ja. Sen kan man alltid peka på att det finns detaljer eller specifika delar som är viktigare än andra. Och jag tror just att den här utgångspunkten där man faktiskt utgår från den enskilde eleven är en av nycklarna. Där man blir sedd, man blir hörd, man är delaktig i sin utbildning. Mm. Det tror jag är verkligen en av nycklarna. Och varför tror du att det har funkat just i den här delen av samhället? För jag tänker mig att din organisation och era medlemsorganisationer kämpar med det här dagligdags att få till det här skiftet i synsätt på var problemen ligger, inte hos individen.
Dels så tror jag liksom att man har ju en lång erfarenhet av att jobba med de här frågorna, och det växer fram en kultur. Och kulturer kan växa fram på gott och ont. Här är den tillgodoslömmelse. Det finns en otrolig kunskap om de målgrupper man jobbar emot. Man utgår just ifrån från den enskilda gruppen ofta, väldigt ofta. Mm. Det finns ju utbildningar som vi är inne på här, där man vänder sig mot en specifik grupp. Då har man ju en lång erfarenhet av att hantera den typen av frågeställningar, problematik som dyker upp i olika sammanhang. Så att jag tror att det är... Sen kan man liksom säkert dra paralleller och jämföra med hur en reglerad skollag ser ut för den vanliga skolan kontra folkhögskolornas spelregler, som på det sättet är fria och mindre styrande. Å andra sidan så kan man ju bara tycka att styrande regler skulle behövas. Mm. Inte just inom folkhögskolan, för där har det blivit bra. Men tittar vi på den vanliga skolan, så skulle jag vilja säga att en stor del av det som gör att folkhögskolan har blivit så viktig är ju precis det som vi hörde här också, att den ordinarie skolan har i stor utsträckning misslyckats med sitt uppdrag. Mm. Jag går över till dig, Fredrik, Specialpedagogiska skolmyndigheten. Du får gärna också berätta kort om vad det är för något och sen kommentera det här som vi har hört. Ja, nämen SPSM, Specialpedagogiska skolmyndigheten, som jag leder sedan ett år tillbaka, finns ju över hela landet. Vi driver 9 statliga specialskolor. Vi stödjer produktion av läromedel som ska vara tillgängliga för alla. Vi har statsbidrag som ju nämndes här i presentationen också, som har... Ja. Hörde ni någonting där? Jag tror att publiken här inne hörde. Det är nog mer för inspelningen. Lägga till det på textningen sen. Ja, exakt. Och sen har vi också att vi ger specialpedagogiskt stöd och rådgivning till hela utbildningsväsendet då, nära. Nej, jag blir väldigt berörd när jag ser de här siffrorna. Jag kan säga att jag var ju tidigare barnombudsman i 8,5 år och träffade många barn och unga i det jobbet naturligtvis. Och de tuffaste mötena var många gånger just barn och unga som beskrev skolmisslyckanden. Hur skolan hade misslyckats att stödja och se dem och vara tillgänglig för dem, och vad det gjorde med deras egen självkänsla och vad det betydde. Det var fruktansvärt tungt att höra de beskrivningarna. Och vi vet exempelvis att Autism Aspergerförbundet har ju precis gett ut siffror också, att 42% av flickorna med autism som de har frågat då har haft skolfrånvaro på mer än 3 veckor, där man då anser att det beror på att skolan inte har klarat av att vara tillgänglig för de här. Så att det som du säger, det är ju liksom ett misslyckande som har gjorts tidigare, och jag tycker ju verkligen att det finns anledning att lära sig av folkhögskolorna, fundera över vad är det de gör som övriga skolväsendet faktiskt kan lära sig en hel del av. Och det har vi redan hört svaren på. Men jag tycker att det blir en tankeställare, för det här är ju den skolform som politiken och myndigheterna har ägnat minst intresse åt, kan man säga, och den går det bäst för. Det är ju lite tankeväckande att bara jobba på en myndighet, eller hur? Men jag tror ju i och för sig att vi har ju den ingången att vi tänker att man måste vända på skolpyramiden och inte ha skolmyndigheterna högst upp, utan ha eleven högst upp, och sen fundera på hur skapar vi förutsättningar för att det blir tillgängligt för alla då? Vi släpper in politiken här. Gunilla, vad har du för kommentar till det du har hört och också politikens bristande intresse för just den här skolformen? Om du håller med om det. Jag håller med Fredrik om att man blir upprörd när man ser och får beskrivet, även om det inte är en nyhet hur det ser ut i vanliga skolan. Vi vet ju ändå att det är väldigt många som inte klarar av skolan, så det är klart att det borde väcka många, tycker jag. Vad är det man gör som inte fungerar uppenbarligen? Och sen vet vi ju, jag skulle vilja säga att folkhögskolan eller folkbildningen, för man får också ta med studieförbunden, det är ju de som ska rädda allting just nu. Det är ju de som får mest pengar hela tiden, alltså för att lösa utmaningar som vi ser både med nyanlända och med andra personer så att säga, som... Så att de har ju fått väldigt mycket pengar egentligen. Väldigt mycket medel ifrån budgetar, satsningar hela tiden. Samtidigt som jag tycker att man måste också ställa sig frågan när man tittar på den forskningen som du höll på med där man alltså inte har frågat deltagarna. Och det tror jag inte är ovanligt för just den här gruppen, utan att man liksom utreder saker men man frågar inte de som det rör. Och det där tror jag vi måste liksom mer, vi som sitter på beslutande funktioner, ställa frågor om. Alltså för att verkligen veta att man utreder rätt saker. Men jag blir också
upprörd och förbannad egentligen, inte över folkhögskolan såklart, för det är ju de som gör gott jobb, men över den vanliga skolan som tillåter att det kommer ut så många som inte klarar av skolan. Precis, för det är min nästa tanke. Alltså, är det folkbildningen som ska bära det här ansvaret egentligen när resten av samhället misslyckas? Vad tänker du om det, Thomas? En del av det kan naturligtvis folkbildningen bära, men det är oroväckande att utslagningen ökar och går ner i åldrarna. Och jag tror att det är bristande kunskap. Dels om de funktionsvariationer som finns, men också systemfel. Alltså att alla ska in i en och samma form, oavsett förutsättningar. Och det handlar om, menar jag, både kunskapssyn och människosyn. Och då kan man fråga sig, vad är det som formar det svenska skolsystemet? I folkhögskolan så tror jag att det finns en medvetenhet om och en människosyn som bygger på att varje individ ska vi möta. Och en kunskapssyn som inte handlar om att det är viss mängd fakta som ska in. Utan kunskap är någonting mycket mer och den ska genomlevas av varje individ. Och därför blir folkhögskolan framgångsrik. Jag vet inte om det är möjligt att få in det i det svenska skolsystemet generellt. Men någon sorts ändring måste ske. Men ser du några risker för folkhögskolornas del med att inom citattecken vara så här bra på att fånga upp de som blir utslagna? Det kan aldrig vara en risk att vara bra. Däremot så vi kan ju inte ta emot hur många som helst. Det finns begränsat antal platser, det finns begränsningar antal lärare, lokaliteter och så vidare. Och det hjälper inte att man startar upp nya filialer. Det här handlar om en erfarenhetsbaserad utbildningsform som man inte bara startar igång så där över en natt i ett kvarter eller en lägenhet någonstans. Ett socialpedagogiskt sammanhang som gör att de här människorna ryms och känner att de får plats. Så pedagogik är en sak, socialpedagogik är en annan sak. Mm. Stefan, vad tänker du? Det kan aldrig vara en risk med att vara bra på någonting. Nej, alltså det där är lite dubbelt tycker jag. Det är klart att det inte är en risk med att vara bra. Det är bra att man är bra. Det är alldeles utmärkt. Men det får ju inte tas som intäkt för skolan att abdikera från sitt uppdrag. Det är det som är risken någonstans om man har ett alternativ där den vanliga skolan inte förmår klara av sitt uppdrag. Att det blir så att säga, den lösningen där vissa personer är hänvisade till. För då börjar vi få en uppdelning som inte är speciellt bra. Det strider direkt mot mänskliga rättigheter till att börja med. Men, så att, det är klart alltså att för oss är det ju centralt någonstans att den vanliga skolan är den som ska lösa det huvudsakliga problemet. Den ska fungera. Mm. Sen är folkhögskolan otroligt viktig. Det är en livlina för många av våra grupper när det ändå inte fungerar. Men det får inte vara så att folkhögskolan ska vara utbildningsformen för elever eller unga med funktionsnedsättning. Vad gör ni för att driva på så att det ordinarie utbildningssystemet ändå fångar upp fler som är medlemmar i era medlemsorganisationer? Ja, det är en sån stor fråga så den kan man inte riktigt svara på här för då behöver resten av tiden. Men kan du nämna några nyckelfaktorer som ni jobbar på? Ja, det finns många olika delar i det här. Jag tror till exempel att om det nu den här åtgärdsgarantin läsa, skriva, räkna som man precis har tagit beslut om i riksdagen, om den fungerar så är den tidiga upptäckten av de behov och de problem som en elev kan ha otroligt viktig. Idag får man huvudsakliga stödet i årskurs 8 och 9. Den pekar ut att man ska få det i årskurs eller förskoleklass i årskurs 1 och 3. Mm. Där är en del i det. Jag skulle säga att kompetensen hos lärare är också naturligtvis en viktig del. Och det handlar både om att kunna få en fortbildning i när man är befintlig lärare men också hur lärarutbildningen ser ut. Jag tycker att det är lite symptomatiskt till exempel att i lärarutbildningen som är 240 poäng så är 7,5 poäng är specialpedagogik. Det där ligger så att säga, den delen som har fokus på elever som har någon form av behov av stöd. Och då kan vi fundera på liksom, vad ger det en ny lärare för förutsättning att komma ut i skolan och bedriva ett bra jobb. Fredrik kort och sen Thomas. Ja, nej, men de här punkterna du tar upp är ju viktiga, håll med om allihopa.
Men man kan säga så här, det är klart att det är bra om man är bra i folkhögskolorna, men det som vi varit inne på, de här siffrorna som visar så här, att hälften har varit med om kränkningar och mobbning och att många har känt sig otrygga och inte känt att skolan har varit tillgänglig för dem, det är ju fullständigt oacceptabelt. Kan man ju inte säga att folkbildningen ska rädda upp det sen. Nej. Utan det är ju här och nu för varje elev det handlar om. Men då tänker jag, då finns det ju lärdomar att dra. Titta på det. Vi har ju beställt och gjort flera rapporter, stöttat flera rapporter, man har granskat vad är det då som görs bra i folkhögskolorna. Det man pekar på, det är ju sammanhållna skoldagar, mindre av självstudier för att ta två exempel, men också att det finns de här resurspersonerna kopplat till det. Vi stödjer ju 5 000 personer har resurspersoner som studerar på folkhögskolor exempelvis via särskilda bidrag från SPSM. Och det är ju många som när man utreder pekar på det, att då har man någon att fråga, man har det här nära stödet, att det är oerhört betydelsefullt. Och där måste man ju dra lärdomar. Det är klart att som du är inne på, det kostar väl någonting att tidigt sätta in insatser. Men som kom fram till en statlig utredning för några år sedan som tittar på skolfrånvaro, som pekar på att de elever som inte klarar gymnasiebehörighet och som har skolfrånvaro, då beräknar man en siffra på det, att där är kostnaden ungefär 14 miljoner per elev. Man kan räkna lite hur man vill, men man kan konstatera att det är mycket pengar och stort personligt lidande att inte klara av det här. Så på ett seminarium jag var med på tidigare idag pratade man om det. Man måste ju se investeringskostnader tidigt gripa in, att det betalar ju sig väldigt mycket, både för de här personerna men också för samhället faktiskt. Det blir väldigt dyrt att göra fel. Mm. Thomas? Ja, 7 poäng specialpedagogik. Det är möjligt att det är så i utbildningen. Men det är först i år som specialpedagogerna får utbildning i neuropsykiatriska funktionsvariationer. Det finns inte i lärarutbildningen. Och den här gruppen är ganska stor. Det är 33% eller någonting i folkhögskolan. Alltså det här är en sån uppenbar brist i utbildningssystemet. Och det här borde politikerna ta tag i. Det är det ena. Det andra som jag skulle vilja säga, det är att vinsterna som vi kan se är ju så otroliga och uppenbara. På förmiddagen har jag suttit med i ett seminarium där en deltagare som kom till folkhögskolan med en kraftig diagnos inte ville delta i någon större sociala sammanhang och framförallt inte framträda. Han deltog i panelen tillsammans med 2 forskare. Och man blir så glad och man blir så imponerad. Och då är det inte så att folkhögskolan har gjort det, utan de förutsättningar som ges bland andra deltagare i miljön, i att bli sedd, i att bli tilltalad och bekräftad, så händer någonting. Och det här skulle man ju med enkelhet kunna lära sig i den vanliga skolan. Gunilla, du tittade på regeringens strategi för funktionshinderpolitiken. Du kanske inte kan svara på exakt varför folkbildningen inte är en del av den strategin. Men kanske resonera om vad du tror. Alltså vad är det som har gjort att folkbildningen inte finns med i den strategin, med tanke på det vi har fått höra tidigare här idag? Ja, det kan jag säga direkt att jag har ingen aning om varför det är så. Men ofta är det ju så att man kommer på något vis att folkhögskolan eller folkbildningen är väldigt bra. De kan nog fixa det här. Alltså, för att vara ärlig så är det faktiskt så. Men jag skulle också vilja svara på det som ni tog upp där. Alltså, vi har ju ändå gjort en hel del, även om det nu tar tid att se, men vi har ju till exempel gett Skolverket i uppdrag att man ska se över examensordningarna så att man nu också ska få med sig det här med specialpedagogisk kunskap eller neuropsykiatrisk kunskap. Alla, alltså i det här som jag tror heter lärarlyftet, va, så kan man nu läsa specialpedagogik, alltså för att öka sin specialpedagogiska kompetens. Så att man har ju sett vad det är som inte fungerar och försökt att göra någonting åt det. Sen handlar det ju till syvende och sist som alltid om huvudmännen och enskilda rektorer och ja, vad händer i skolan, vad tycker vi att vi har behov av. Liksom, man ska ju inte styra allting, utan vi måste ändå lita på att man ser ut i klassrummen vad det är som behövs. Men uppenbarligen med så många som ramlar ur så gör man ju inte riktigt det. Eller också hoppas man att någon annan
tar hand om dem i nästa stadie. Det där som man alltid hör om. Alltså när man hittar någon då i 8-9 som får stöd, så är det alltid någon som säger, det såg vi redan på förskolan. Ja, men, och det där måste vi ju liksom komma bort ifrån. Och vad behövs det för typ av regleringar, skulle du säga, från jag politikens tror att vi behöver, sida? Ungefär så som vi har startat nu, att man lite mer faktiskt sätter nationella mål och nationella styrinstrument. Alltså, det, alltså när vi ska öka likvärdigheten, då måste man faktiskt in och styra lite mer. Även om man är och naggar på det kommunala självstyret, så, ja, så måste man det. Upplever du att det möts med protester från kommuner eller ja, enskilda rektorer och skolor till och med? Ja, det är väl mest kommunalråd, skulle jag vilja säga, politiker, ja, som man möts av protester. Och så är en del partier som inte är med på frågan heller. Mm. Men jag tycker nog ändå att vi har gjort en hel del där vi har försökt att se de här utmaningarna som finns och lägga pengar. Till exempel Samverkan för bästa skola, som är det bästa tycker jag som har hänt under de 4 åren. Där man ser att de skolorna som har det allra tuffast, och det är ju de som har de barna som inte riktigt platsar in så att säga i det här fyrkantiga ordningen som är, där får man mer resurser, mer forskning som kommer in och hjälper till och så. Det tycker jag är jätteviktigt. Och det ser man också skillnad, att det händer någonting på de skolorna. Mm. Jag ska släppa in det alldeles strax. Medan mikrofonen vandrar till dig där i vit blus, så varsågod. Ja. Okej, kom in. Ja. Nej, men jag tror så här, en viktig faktor också, det är faktiskt att synliggöra hur det går. Att få siffror på det väldigt mycket tydligare. På ett seminarium vi var på tidigare kunde vi prata om barn som är omhändertagna och placerade i samhällsvård. Där kan man se att det är skillnader mellan kommunerna hur man lyckas när det gäller att se till att de här barnen får gymnasiebehörighet. Det kan skilja från en kommun som lyckas med 74% av de barnen till en som klarar bara 29%. Och det är klart, då får man ju en blåslampa på att se vad gör de som lyckas bra, vad gör de som inte lyckas så bra. Jag tror faktiskt att man måste fundera över det också, men man inte behöver synliggöra barn och elever med funktionsnedsättning mycket mer för att sätta den pressen på att också se till att man sätter in åtgärder i tid. Jag tror att det är en viktig faktor som är underskattad i den här diskussionen också. Mm. På tal om synliggörandet, jag ska släppa in det alldeles strax. Man får inte samla in personuppgifter om deltagare med funktionsnedsättning. Alltså, går det att komma runt det på något sätt? Eller hur, ja, man kan ju konstatera att dels är det någonting som FNs de här, både konventionen när det gäller personer med funktionsnedsättning, den kommittén som följer upp det har rekommenderat Sverige att göra det. Barnrättskommittén har gjort det också. De flesta länder gör det. Det är klart man måste se till att värna den personliga integriteten. Men att få data på en aggregerad nivå går ju utan att man kränker en individs sfär. Då tar vi första publikfrågan. Varsågod. Egentligen är ingen politikfråga, utan det är ett inlägg i debatten egentligen. Ingela Zetterberg heter jag. Jag är förbundsordförande för folkhögskollärarna. Och är en stolt folkhögskollärare, och vi är flera stolta folkhögskollärare här tror jag, som känner med värme att vi får som kredit för det jobb vi gör. Thomas säger att det finns ingen risk med att göra ett bra jobb. Ja och nej, tänker jag. Risken är att vi nu ligger på toppen och att vi inte orkar. För det kan vi få signaler från våra kollegor. Inte minst jag som jobbar fackligt då hör ju detta sakta men säkert. Att vi drabbas ju precis på samma sätt som övriga skolvärlden. Men jag vet inte, Gunilla, att av utbrändhet och att vi har ett kompetenstapp bland lärarna just nu. Och det här är ju viktigt att vi kompenseras för det. Att vi får den kompetensen som vi behöver nu för att ta emot de som inte klarar grundskola och gymnasium. Men jag tror inte vi mäktar med hur mycket som helst, för att då kan vår utbildningsform börja halta. Och det är inte heller bra. Utan vi är ju så himla bra på att göra, att göra bildningens resa. Och det ska vi fortsätta med, tänker jag. Så att det här bara är reflektioner ifrån mig att framföra. Ja, vi släpper in dig Thomas här. Ja. Nej, men jag ska inte gå i polemik mot Ingela. Men som jag ser det så är inte risken att vara bra, utan det är att resurserna inte är tillräckliga. Till exempel är förstärkningsbidraget, det är så otroligt översökt så att det går nästan inte att behålla den modellen längre. Och det i sin tur får ju till följd att belastningen på lärare och på organisationer blir alldeles för stor. Så någonting måste hända. Ska vi ta det ansvar som vi gör idag, då måste det också finnas resurser.
och möjligheter. Det är så översökt så att man, ja, man kan inte göra det man borde göra. Men förutom resurser tänker jag på någonting som du berörde, lärare. Alltså det finns ju en stor brist som det är idag. Är det svårare att konkurrera som folkhögskola om lärarna? Alltså ju färre lärare det finns på marknaden i förhållande till behov, ju större blir konkurrensen. Nu är det ju så att folkhögskolorna släpar efter en del vad det gäller lärandebilden. Och det gör det ju lite svårare. Men på alla andra punkter skulle jag vilja säga att folkhögskolan är attraktiv. Men går det för långt så blir ju också rekrytering en problematik. Mm. Så höja lönerna, mer resurser till förstärkningsbidrag. Stefan? Men förstärkningsbidraget är ju naturligtvis en nyckel och vi ser ju konsekvensen av att bidragssystemet inte fungerar till folkhögskolan. Sen finns det andra delar av samhället som också påverkar det mycket, men vi ser ju för våra grupper och framförallt de utbildningar som då kanske specifikt vänder sig till olika grupper. Till exempel så la afasilinjen på Oskarshamns folkhögskola lades ner i våras. Där får man också att man har byggt upp en kompetens under lång period. Och den faller och det tar lång tid att bygga upp samma kompetens igen. Så att det finns ett otroligt, tycker jag, en risk i att kompetensen inom folkhögskolan kommer att suddas ut. Och därför tycker jag den här satsningen, man skriver också i Folkbildningsrådets budget om att man behöver sätta av pengar för en särskild kompetenssatsning, tror jag är jätteviktig. För att det här kommer liksom tunnas ut. Och det blir lite grann så, tror jag, man är hänvisad till någonstans follow the money i folkhögskolan. Var finns det pengar liksom för att underhålla det här? Och när pengarna inte finns kvar inom ramen för de grupper som vi från funktionsrätt företräder, då är man förlorare. Krasst, så är det. Varsågod. Tack så mycket. Jag är mamma till en flicka med flera funktionsnedsättningar, bland annat inom NPF-spektrat. Och jag tänker det som folkhögskolan gör som fungerar för de här barnen eller ungdomarna är ju precis det som skolan skulle göra tidigare. Det är helt enkelt den här inkluderingstanken som finns. Den fungerar inte för våra barn. Utan det här att få känna sig trygg, att få vara i ett sammanhang där man blir sedd och förstådd är ju det handlar om. Jag bor i Stockholms kommun och där lägger man ju ner alla små grupper, specialskolor och liknande. Det finns inget alternativ för våra barn. Där har vi ett problem, tror jag. Finns det någon tanke med det? Att det ska liksom vara integrerat i ordinarie skola? Eller är det rena besparingar? Ja, besparingen ligger ju alltid i botten, känns det ju som. Så som jag har förstått inkluderingstanken så är det ju den precis på det sättet. Alla barn ska gå i samma klass och stoppas in i samma mall. Och det... om vi nu har 43% av alla flickor med autism som inte har gått i skolan på 3 veckor under sitt läsår, så ser vi en tydlig, tycker jag, där finns ju ett svar. Det fungerar inte. Och det där fungerar, det som folkhögskolan sen gör och fångar upp. Men ta den tanken redan i grundskolan för de här barnen. Vi hade behövt en skolföreträdare här, kanske en skolminister eller... Tänker jag. Ja. Gunilla, vill du svara? Ja, det är klart att det kan... jag skulle säga så här att det finns ju inga politiska signaler som säger att alla barn ska gå i samma klass. Eller att, liksom att man ska ha små grupper. För det finns ju redan att man kan ha. Man kan anställa... Alltså man kan ha de här små som heter någonting, resursgrupper eller vad det nu heter. Det finns ingenting som vi har sagt att man inte får ha dem. Utan det handlar ju till syvende och sist, tror jag, precis som du var inne på, det handlar ju om pengar. Alltså det kostar ju personal att ha mindre grupper. Och då i takt med att skolan allt mer tyvärr handlar om pengar. Alltså det är ju en annan diskussion, men det är klart att ska man göra vinster på skolan också, så klart att då räcker ju inte pengarna till. Så att jag tror att skulle man vilja göra det så finns det absolut inga politiska signaler som säger att så kan man inte jobba och ha mindre grupper, utan det är huvudmännen och det är rektor som har ett annat tryck på sig som oftast handlar om ekonomi. Men jag skulle vilja svara Ingela också, får jag göra det? Absolut. Jag har ordet, så måste passa på här nu innan för tiden går ju. Jag tycker ju också att det är väldigt viktigt att man lyfter fram, alltså att ni är så himla bra.
Ja, men lyft fram det lite mer och tala om vad är det som ni är bra på. Ja, ni har ju en speciell utbildning, folkhögskollärarutbildning. Alltså, det är klart att ni måste lyfta den. Och jag brukar alltid lyfta, för jag ser en fara. Jag ser faktiskt en fara i att man anställer fler och fler lärare som inte har gått folkhögskollärarprogrammet. Och vad händer då med det här som ni är så himla bra på? Om vi inte ställer de kraven att de som jobbar i den här formen, i den här utbildningsformen, också ska ha den kunskapen. Så jag tycker att det finns visst lite risker och sådär med detta. Då är risken stor att folkhögskolan blir som den vanliga skolan. Thomas och sen Fredrik. Vi har precis tillskapat en överbryggningsutbildning tillsammans med ett universitet. Ja, men det finns mer att göra. Vi jobbar med de anställda lärarna i fortbildning på många olika sätt inom Sveriges folkhögskola. Men ja, det räcker så. Fredrik. Jag tycker det var ett väldigt viktigt inlägg som du gjorde. Och jag tänker att jag har fått frågan då när jag började som GD på SPSM. Men vad tycker du? Tycker du att det ska vara resursskolor eller specialskolor? Eller tycker du att man ska vara inkluderad i en skola nära hemma? Och jag tycker frågan är så felställd. För man måste utgå från varje barn och individ. Det går inte att vara dogmatiskt och säga ja, självklart. Det ska bara vara resursskolor, tvärtom. Jag tycker det är helt galet att börja den ändan. Och det gjorde ju inte du heller. Men jag vill bara konstatera att jag tänker så här, att en skola ska aldrig få välja bort ett barn, i min grundinställning. Att den ska vara så tillgänglig att man kan välja den, och där finns det väldigt stora brister idag. Däremot måste man ju vända på det. Ett barn och föräldrar måste ju kunna välja till någonting mer om man känner att man behöver det. Och då kan det ju bli att för något barn passar det bättre med en resursskola exempelvis. Men för andra, om det verkligen är en tillgänglig lärmiljö, så är det ett väldigt attraktivt alternativ. Men nu finns det stora brister i det. I hur tillgängliga lärmiljöerna är. Och det måste vi jobba stenhårt på. Så att man inte blir bortvald från skolorna. Fråga där, varsågod. Kan du hålla mikrofonen under hakan så här? Ja. Det verkar inte vara på ens. Nu kanske. Nu. Malin Ekman, Aldén, Myndigheten för delaktighet. Hej, är jag. Nej, jag tänker att det är jätteviktigt det Fredrik sa, att barn kan aldrig vara ideologiska spjutspetsar för en diskussion om inkludering eller inte. Men det är ju ett allvarligt problem i svenska skolan att så många barn med funktionsnedsättningar faller ut. Och vi ser det i alla möjliga. Den statistik vi verkligen ser i, det är till exempel den grupp som varken arbetar eller studerar, där det är en helt oproportionerligt stor andel som är de här barnen. Och jag tycker på sätt och vis att det är fantastiskt den här presentationen, att veta att för alla de unga som misslyckas i skolan så finns det en andra chans, och folkhögskolan är en möjlighet till det. För det måste det göras, för det är liksom, vi lever i ett nu när det ser ut så här. Men vi måste ju också angripa problemet i den vanliga skolan. Och jag tror ju, både utifrån min roll som GD men också utifrån min personliga erfarenhet, att det är väldigt viktigt med inkludering. Vi måste leva tillsammans i ett samhälle. Och för ett barn och en ung som växer upp så är det nödvändigt att vara inkluderad. För att man kommer inte in på arbetsmarknaden annars. Och kommer man inte in på arbetsmarknaden, då är det ett tufft liv framför en. Som både handlar om fattigdom och utanförskap ur socialt perspektiv. Så det måste vara ett mål. Men precis som folkhögskolan visar, att det som är nyckeln, det är ju att man utgår från mångfalden i hur man skapar miljön. Och mångfalden är ju liksom alla vi, och vi är olika. Och en mångfaldsfaktor är funktionsnedsättning. Och jag tänker att skolan, förmodligen, den vanliga skolan skulle bli så himla mycket bättre om man hade mångfald som utgångspunkt. För att små undervisningsgrupper är också bra för många barn som inte har fått en diagnosstämpel. Men barn är olika, och det skulle fungera också för barn som har en diagnos. Och sen såklart finns det också barn som behöver väldigt specifika liksom, stöd för att fungera. Men återigen, det är i den här konventionen som Stefan refererar, konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning, så är ju universell utformning liksom bottenplattan. Och det är ju också bottenplattan för skolan, och där är det ju en bit kvar. Och det tycker jag är ett väldigt tydligt liksom, politiskt budskap som måste genomsyra ytterligare.
Nu har vi 3,5 minuter kvar. Jag tänker att vi börjar med dig, Stefan, så går vi raden ut. Ni får dels kommentera det vi precis har hört och ha ett sista medskick här. Jag skulle säga att mycket av det som vi menar med en inkluderande skola, det är det som kännetecknas, som folkhögskolorna kännetecknar. Faktiskt där man har en helhetssyn kring individen. För det är mycket det handlar om. Vi driver faktiskt kravet om en inkluderande skola, men det innebär inte att alla ska passa sig in i samma mall. Det får inte vara en resursbesparing. Snarare skulle jag vilja säga att en inkluderande skola i den bemärkelsen vi pratar om, det kommer kräva mer resurser. Det är så när man pressar in i en mall att man ska gå i samma klass till varje pris. Det kallar man enligt konventionen för integrering, och det är något helt annat än inkludering. För är man inkluderad så är man en del av en gemenskap och man utgår från mångfalden, precis som Malin säger. Mm. Så att det finns mycket, ja, att säga. Ja, nej, men vi har ju många bra verktyg och möjligheter att ge stöd, men för att verkligen nå fram med det utifrån den här rapporten Villkor för utbildning kommer vi nu tillsammans med Skolverket och Skolinspektionen bjuda in alla skolhuvudmän i Sverige under hösten och våren sen till workshops för att jobba praktiskt med dem, för att se, ja, med de verktyg vi har, så att man verkligen får upp att det finns ju verktyg, det finns redskap att jobba med för att förverkliga det här. Det är bara att börja det jobbet. Mm. Thomas? Det började med om folkhögskolan, varför den är så bra för funktionsnedsatta. Alltså i grunden handlar det här om mänskliga rättigheter, om allas rätt till lika behandling och lika förutsättningar och så vidare. Och om utbildningsväsendet tillsammans med folkhögskolan, som jag tror gör det i mycket högre grad, ställer individen i fokus och inte regelsystemet och inte kunskapsmålen och inte utbildningsplanerna, utan individen, så skulle vi lyckas i väldigt hög utsträckning. För så ser vårt moderna samhälle ut, och det blir enorma kostnader om vi inte skiftar fokus. Mm. Slutligen Gunilla, och du måste springa direkt när vi är klara här, så jag ger dig slutordet, och så kan jag passa på att säga att ni också kommer få en present här, så ta med dig den när du springer. Varsågod. Alla människors lika värde, det är liksom det vi hela tiden pratar om, och som, det är svårt att komma sist, men jag tycker att folkbildningens mål, alltså det som ändå folkbildningen har som mål, det är ju någonting som alla borde ha, alltså att tillsammans med andra, för jag tror också att det är viktigt att man, för vi är ju tillsammans med andra hela vårt liv, och att man då har som mål att man tillsammans med andra ska öka sin kunskap, sin bildning och så vidare. Det är det som vi måste jobba på. Och när vi då får sådana siffror som vi får, som säger att var tredje inte klarar skolan, ja, men då måste vi vara där och grotta i och fråga, varför ser det ut så här? Vad ska vi göra? Och då har vi GDR överallt som kan göra någonting åt det. Det är våra verktyg. Och politiken som kan ge de resurser som krävs. Tusen tack till panelen och tack till publiken också.